Över the knee. Alltså jag har aldrig sett såna strumpor. Det finns inte, existerar inte i Kina. Trots att de... Alltså detta det är inte sant. Oh, vilka strumpor de har. Nej men jag använder såna till jobbet. Jag måste vara. Hittar vi på strumpor. Alltså det är sjukt detta. Vad är det som är sjukt? Nej, det finns inte. De är lite superlånga. De ska vara långa. De är lite längre. Men du har korta ben. Ja, men jag måste ha dem. Men åh! Oh. Det finns ingenting att sitta på. Är de bra? De är jättebra. Jag har köpt i Sverige. Den är jättefin, vacker. Vad är det som är bra med dem? Nej, men alltså jag använder för att ha korta byxor på vinter alltid. Och så, det finns inte som mönster som färg. Det finns inte någonting. Aldrig. Med i Korea. Ja, ska jag åka till Korea. De får det. Varför tar du inte bara alla? Alla? Nej. Jag köper inte sådana. Randiga. Varför ska de randiga? De är ju fina. De, ja. De randiga. Ska Stein i för dem? Storleken. Jag kan inte säga. Det är samma storlek. Men så också 25-27. Står det. Ska vi åka till Korea? Man stoppar den då. Nej, på skylten. Det står klart. Det är bra. Vatten.
Den är snygg. Den. Vilka vackra strumpor. Varför drar du i dem? För att jag måste se hela. De är långa och fina. De kommer att gå hit. Detta är en ninja, ingen apa. Nu kunde vi ha åkt Indiana Jones. Det blöjer, ta inte gamla. De är inte så, va? De är jättefina. Nu har du snart strumpor för 1000 kronor. Steini, ta ut plånboken. Ja, jag går inte hemma. Det räcker mig. Hur många par köpte du? Jag har mina strumpor. Eller blir det 10 rabatt? Så du får fråga om du får en massa rabatt. Jag betalar för 2.